Man säger ju don't drink and drive. Borde nästan vara don't vlog and drive. Klämman är på topp på håret. Och det är dags att vi ska be oss nu på nya även. Så fint för det. Men nu är vi på G på nya äventyr. Jag är så galet jäkla taggad. Jag åt precis lite lunch. Klockan är 1. Jag testade, Isak kom ju förbi mig i veckan. Han gör ju så här grillkorv. Jag har satsat på den karriären. Han är ju PT i grunden. Så att han ska släppa en ny produkt, falukorv. Så att jag fick testa den riktigt bra. Men nu sitter jag i bilen på väg till Linn Von Bar. Linn Von Bar ska tävla på SM. Alltså senast det var SM stod jag ju på scenen. Och att nu nästa SM som går ska jag få vara med och hon ska köra. Det känns så jäkla sjukt och coolt och roligt. Och ja, alltså jag är så galet taggad. Det ska bli så spännande. För att jag och Lisa, inte så men om man får vara sluta lite, så har ju jag och hon titlarna för förra gången. Att hon, jag vann ju juniorerna och Lisa vann sin seniorklass. Så det är, nu är det någon annan som ska ta över att vara svensk mästarinnare. Nu är det dags att lämna ifrån sig titlarna. Vi fick ett litet bonusår där på grund av corona, vilket var lite trevligt på sitt sätt. Men nu är det dags att säga hej och hejdå. I år är det i Västerås, så det är inte i Stockholm. Så vi ska mot Västerås nu. Så jag är väldigt taggad för att plocka upp Linn här och kolla in vad hennes känsla är och se hur taggad hon är för att åka iväg. I will focus on my driving and I will see you at Linn's place. Nu är vi utanför Linn Von Bar. Alltså jag är så taggad. Det är helt sinnessjukt hur taggad jag är verkligen. Alltså jag är så glad idag verkligen. Alltså idag är fredag av rang. Nu ska vi ändra ljus där. Du fan vad jag har stresspackat. Ja, du är stresspackat. Jag är så jäkla taggad. Jag med. Ja, alltså jag är sinnessjukt taggad. Bra. Alltså jag är så sinnessjukt peppet. Bra. Ja, fan vad du lyser. Jag ska leverera sån energi nu. Bra. Now it's time. Let's packa. Ja. Okej. Okay. Vad ska jag ha i handbagaget då? Ja. Men alltså det kommer inte spela någon roll, den kommer inte bli mosad bikinin. Men, nej, men jag har en handbagage. Ja. Känner att den är trygg. Så länge din bikini är med så är vi jätteglada. Bra. Här är alla andra saker. Jag har saker. Min gamla bikini också. Ja. Din gamla också. Jag hoppas att, som sagt, jag är ju stresspackat så jag hoppas att allt är med. Ja. Ja, alltså det är inte så att om jag hade varit här om 15 minuter sen så hade det inte varit så att du hade kunnat vara helt klar ändå. Nej, det var jättebra att komma. Ja, så det var helt lugnt liksom. Och här har vi kylbägen och allting. Ska jag gå och koppla in kylbägen? Ja! Med all mat. Där gick. Vi ser. Har vi all mat? Nyheter om den här. Oj, hon ska packa lite foofil och superset bars. Ja, ska vi ta? Vi kan göra så här, Camilla. Ja, vi kan packa en sån. Ta den här också. Ja, yoga ska du också utföra. Ja, alltså det var ju det på schemat idag. Yogakamp. 50 minuter yoga. 50 minuter yoga. Men annars så har vi alltid yoga. Ja. Det vi inte har får vi lösa på plats, tänker jag. Ja, det blir jättebra. Men jag börjar gå och hjälpa plocka in. High five. Linn Von Bar, du är framme utanför arenan. Fint va? Fint. Mycket fint som vårt hotell, så vi ska visa sen. Ja, förra året var det arenan bredvid här och nu har han bytt arena, så det är väldigt spännande. Den här ser väldigt nybyggd ut. Då inviger vi den då. Ja, exakt. Vad händer nu då? Nu ska jag inreggas, sprayas, få lite färg. Ja, reggas in. Inregistrering och färg. Ja. Tack och hej. Linn Von Bar, ja. SM-tröjan är på. Yes. Första laget färg är lagt. Ja. Oj. Nu ska jag få se scenen. Jag har hört rykten om överallt att den ska vara maxad. Den är så jädra bra scenen. Alltså det är sinnes.
att den är gjord för mig. Den är gjord för dig, Lin. Så det är det sjuka. Ja, den är gjord för Lin, var bara frihetsgudinnan. Så att, ja, frihetsgudinnan ska gå och kolla på sin scen. Nu kör vi. Nu kör vi. Oj, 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 oj. Här har vi Miss Antonia också. Hej, Lin. Oj. Alltså, jag är så snurrig nu. Alice, älskling, förlåt. Nej, men hej. Vad fin du är. Blek och jävlig. Jag ska in och få min sprite här nu. Så, ja, blir lika, så du blir lika brun som Lin. Det är de här två tjejerna som ska möta varandra imorgon på scenen. Äntligen. Ska Lin vara bara på scenen. Oj, jävlar. Alltså den här scenen är så fet. Alltså, jag får rysningar när jag ser det här. Jag säger så här, att är det SM, då är det SM. Härligt. Och varför valde du att gå in till låten Diva? Min nästa fråga du har fått. För att det är mitt alter ego på scen. Då går jag in i en diva och liksom äger mitt moment. Bra svar. Och vi har hört namnet Frihetsgudinnan. Varifrån kommer det namnet? Och kan du berätta någon story om det? Ja, det kommer från Jessica Papp faktiskt, som tyckte att jag ser ut som henne på svepbilden när jag står med bucklan. Så det är alltså jag då som är frihetsgudinnan. Så alla vet det nu. Ni kom bara. Härligt. Stora applåder. Bra, Lin. Så, då har vi faktiskt tagit alla frågor som har kommit in. Vi kommer freestyla lite nu. Är det någon som har en fråga ute i publiken så får ni jättegärna räcka upp handen. Och så får ni komma fram, hitta micken och ställa er. Presskonferensen är klar. Nu är det en kvällscheck på formen och skicka till coachen. Jättetrevligt. Så har vi nästa hit. Rebecka. Hissen är verkligen de bästa ljusen om man ska kolla formen på hotellrum. Ja, väldigt bra ljus för att se ärlighetens namn, hur det ser ut. Ja. Exciting for tomorrow. So excited. Åh, oh, gud. Oj, alltså. Jag såg i bakgrunden, ser ut som en liten tomte. Den rosa tomte som dyker upp. Så himla fin alltså. Så himla klämmorna. Nej, jag kom på att jag sminkade mig för jag tänkte presskonferens. Åh, oh, sminka mig. Men så bara, ja, men du ska ju spraytannas. Hur tänkte du där? Jag ska försöka få av det nu. För jag kan ju inte göra så här liksom. Så att jag ska... Man får inte röra någonting när man kör bikini fitness. Istället för kissa var ju de här trattarna håller på. För att man inte får röra någonting. Mm. Ja. Så kan det gå här i livet. Men vi vill säga tack så mycket för idag. Puss och kram. Ja. Så check ses på vi... den här dagen. Check på den här dagen så ses vi back on track tomorrow. And it's competition day. Yes. SM 2021. Here we go. Fitnessbubblan är här idag. Det är Limon Bars syster. Så vi var med på CFIT också. Limon Bar är vaken. Hon försöker trycka till lite i muskulaturen här. Ja. Och samtidigt som vi kör lite sminkning. Så vi kör lite sminkpaus just nu. Och lite frukost så att man orkar sminka. Alice Andreasson har också lite frukost. Ni som kollade formen. Det var jag och Alice och vi kommenterar inte den. Okej, okay, ni kollar bara. Ja. Du kände att du var vettig. Ja, väldigt. Alltså du kände inte svepigt tajtheten liksom. Nej, gud nej. Man går upp och så bara midjan bara är där. Det hade jag inte heller nu. Så jag bara... Hur mycket kalium tog du igår? Tog du som vi sa, eller? Ja. Och saltet också. Ja. Det är bara om vi tar med dig idag, det är bara om vi tar. Lyssnar du Becker Eklund? Artistic fitness. Yes.
this is my outfit. Oj! Snyggt! Ja. Ska du bara dansa eller har du en fysikrund också? Nej, jag ska bara dansa. Det är bara dansa? Det är som att jag är bara en. I vanliga fall första rundan är en bikinirond. Och så andra rundan är dansronden. Men Aha. det blir ju tvärtom för mig, för jag kör ju bikini sen. Ja, ah, du dubblerar ändå i bikini. Ja. Ja, bra. Eller jag skulle säga att jag dubblerar i artistik. Ja, exakt. Ja, men du gör det som en extra grej liksom. Ja, med min bokal och så här står det. Ja, men du får ju ändå första vinsten liksom. Ja, jag är jätteglad. Ja. Jag är jätteglad. Mm. Jag ska bara gå upp och dansa, som ja. Jag brukar göra. Okej, bra. Så här har vi Antonia idag. Hon ska snart få lite smink. För hon ska ju tävla i Lins klass också. Samma som Rebecca. Rebecca är ju sminkare och är redo och klar. Yes. Så här har vi SSNs backstage. Med Josef Balavassi. Och Tivesten. Så här är backstageområdet. Spraytannen. Scenen är ute bakom. Lite vikter pumpa upp. Och där är vi scenen. Hello Josef. Hello. Are you feeling good today? Hey. Hej! Bra Rebecca! Okej, vi är inne på SMs första dag. Prisutdelningen för första atleten är på scenen. Jag står här ju nu med Isak. Isak kommer tävla i... Mäns fysik. Mäns fysik. NO70 och junior. Så han kommer dubblera alltså. Imorgon så går mäns fysik av stapeln. Hur känns det inför imorgon? Jo, men det känns bra alltså. Jag är väldigt taggad. Hur många tävlingar har du kört innan? Jag körde ju min debut för 2 veckor sedan. Vilken vann jag min klass, junior och senior plus overall. Jättespännande. Så Isak kommer få se på scenen imorgon med andra ord. Jajamän. High five. Sådär. Over and out. Här har vi nu Josef Babar. Coach till Linn som står och kollar formen. Sätter alla sista poserna. Blir det någon skillnad? Samma, okej. Okay. Då håller vi den som du gjorde. Och så byter du. Hur kör den en front pose? Och så har du din läst ut där. Det är på kameran. Josef ändrar lite poseringen. Försöker få Linna att känna vad hon ska trycka till någonstans. Så nu kommer det vara snart, som sagt, reprisdelning nu. Och sedan så kommer det vara nästa klass. Och det är bikinin som går på scenen. Den här är spännande. Känner du kontakta? Kan du öppna upp där lite mer? Blir det där? Känns det ok? Ja. Det ser inte kort ut. Nej, alltså, jag vill ha så mycket S här så det är oklart. 35 minuter innan. Och så lägger vi så lite olja som möjligt. Mm. Ja. Försök att få, ha mig där när du lägger oljan. Liksom. Ja. Du bara ingen duttar marinad. Magen. Ja, det är över mina förväntningar. Då står jag här med Linn von Bar den 25:e i 9:e och jag brukar alltid säga von Bar, men det är von Bar. Von är helt okej. Okay. Von är helt... Jag ser olika själva, alltså så här, så att ja. Okej, okay, och du ska tävla idag? Ja. Om typ en timme kanske? Hur känns det? Det känns jävligt roligt faktiskt, för att scenen är maxad i år. Och att jag ens ska bara få gå upp och stå där är amazing, helt enkelt. Ja, jag såg scenen och den ser faktiskt brutal ut. Ja. Om vi går igenom vad du har kört förut. Du har kört 3 tävlingar förut. 4. 4 har jag kört. 4. Kan du berätta vilka? Svefit 2019, Lucia-bokalen 2019, Svefit 2020 och West Coast i år, 2021. Och nu SM. Och nu SM. Och du har en overall ryggsäcken med dig. Ja, det har jag. Tillsammans med Babar. Det är då jag då. Så idag ska Linn upp på SM. Du ska köra juniorklassen, du ska köra seniorklassen. Har du några förväntningar? Mina förväntningar är att min känsla ska vara bättre än West Coast. Att jag ska gå upp och känna liksom att jag är där på plats. Det är mina förväntningar faktiskt. Att jag ska vara nöjd med min prestation. Vad gör du för att det ska ske?
För att det ska ske så har jag jobbat med mitt mindset. Den här veckan i alla fall väldigt, väldigt, väldigt mycket. Så att jag känner att det är där idag liksom. Ja, och sen har du tagit varma bad också. Ja, jag har bastat som en galning kan jag säga. Satt i typ 45 minuter tills jag känner att okej, nu svimmar jag om jag sitter längre. Så att ja, jag har bastat och tagit varma bad som en galning. Du, jag önskar dig stort lycka till och snart kör vi. Sista sekunderna innan scenen här. Vi övar lite walking. Den har anlänt. Tusen tack. Rit i fruttikakan som sagt. Bara fri binden. Njut tuggan och känn hur den dundras ut till musklerna. Ja, det här är alltså det som avgör idag om det går bra eller inte. Den här is i fruttikakan. Det känns som att Alice har lagt på exakt rätt mängd sylt. Ja, jag har vägt det här med noggrann precision. Ja, det här. Det som avgör. Ja, nu kör vi. Kör vi. Louisa Steman fixar, donar. Ja, just det. Och det är liksom på direkt ordgivning från domarna att inget flexande av latsen, inga lats, utan det är semi-relax. Hej junior och först upp på scen, välkomna nummer 79, Melanie Bratovic. Bra tjejer! Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, it's the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off with my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. Don't check, now we gon' play up. Don't be using me as a layup. Working late, stay up. Stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up. Way up, pray up. On track, now we gon' way up. Gon' way up. Now we gon' way up. Bra, tjejer! I got his band like I'm Barry Bonds. Running through the money, but the money's long. I don't love it, but I need to keep it coming on. Only friendly, me and friends, we don't get along. I put that on my name, bro. I put them on. I put myself on stage as they sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear them just to prove you wrong.
Oj, är det en frukostbild? Alice med kameran högst hugg och lingon bar. Jättemega bra. Så snyggt. Så snyggt. Är det dags för frukost? Ja, jag är så otroligt taggad att få gå och välja vad du vill. Ja. Mm. Oj, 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 oj. Där har vi min hörna. Här bloggas det hela tiden. Jag är följare av lingon bar. Men hello lite. Ja, nej, jag tycker inte jag har sovit. Jag har verkligen... Oj, oj, oj! Hör ni folket? Hör ni matkor? Rimmel bar, bagel. Jag gjorde en fråga. Var ni uppe på något annat hotellrum igår? Nej. Men det lät som jag hörde er två. På ett annat hotellrum? Ja, nej, så ro... Nej, så... Nej, så tänkte jag, okej, nu har de gått till efterfest nummer två. Nej. Kaffe med mjölk, säger jag bara. Kaffe med mjölk. Så idag är det dags för Jessica att kliva på scenen. Jessica kör... Wellness. Minus 163. Med två vinster i bakgrunden. Yeah. Är det dags att kliva upp idag? Väldigt tjusigt, Evelina. Tackar. Ja, du tog hem guldet igår. Ja, det gjorde jag. Ja, i Bikini Fitness. Ja. Och idag ska du dubblera i Wellness. Ja. Mm. Väldigt spännande att se vad domarna kommer tycka. Det ska det faktiskt bli. Ja. Mm, så du kommer stå tillsammans då med Jessica som vi sa här innan. Yeah. Så det ska bli väldigt spännande. Två stycken team SSM. Men jag hoppas att Jessica tar hem det här faktiskt. Så vi får åka till Spanien tillsammans. Det vore grymt. Det var jättekul. Alltså jag tycker det här är så fruktansvärt jäkla roligt. Alltså jag är så glad för alla tjejerna. Alla tjejerna är så jäkla duktiga. Och jag hoppas verkligen att jag har bidragit här med idag med att peppa alla tjejerna. För att jäkla vad fina alla är. Och killarna också såklart. Ja. Isak Mäns Fysik. Killen från SSN. Han tog hem overallen också. Så galet jäkla duktig. Och jag är så taggad för att se placeringen i wellnessklassen nu. Ja, okej. Okay. Jag mår väldigt bra, vill jag bara säga. Det här tycker jag är så jäkla... fantastiskt roligt. Okej. Okay. Nu går vi vidare. Fortsätter att peppa alla tjejerna. Tack så mycket. Vad tyckte du? Mycket chokladsmak, jag gillar. Så fin. Okej, allt gick över idag. Som ni såg precis så fick SSN pris för bästa team. För vi har tagit flest medaljer här på den här tävlingen. Vi har haft så jäkla roligt. Vi har haft en sån sjukt fantastisk kväll. Ja, faktiskt. Ja, det har gått mycket upp och ner. Mycket lärdomar. Mycket intressanta saker vi har lärt oss. Och ja, mina känslor har varit så. En stund är man skitglad för sina teamatleter. Andra stunder vill man bara gråta för man kommer på sig själv. Så här har det gått. Man lär sig väldigt mycket i den här bikini fitnessresan om sig själv. Ja. Och vi tar med oss massa saker om hur det har gått för dig i helgen. Mm. Och så här, man kan inte bestämma allting. Alltså så här, ibland svarar inte kroppen som man tänkte att den skulle göra. Ibland får man mens. Ibland så händer det väldigt mycket andra oförutsedda saker. Som jag vet att du kommer kanske ta upp mer. Ja. Vi kan prata mer om sen också liksom. Ja, verkligen. Och hur det är att stå på bikini fitnessscenen. Men generellt sett så idag så har vi haft det jäkligt roligt. Ja, den här dagen behövde jag verkligen också. Ja. Om jag tänker för mig, alltså för att kunna landa. Mycket skönare att landa med ett team. Så tacksam att man har teamet sen. Ja. Än att landa själv.
i något sånt här. Så att, ja, så jävla härliga människor vi har runt omkring oss. Alltså, det är helt otroligt. Det är, alltså, vi är så lyckligt lottade. Och igår så var vi ute hos Lisa Frud och de stannade jättelänge och de hade så jäkla roligt. Ja. Drack massa bubbel, alltså, vi var ju inte hemma för 3:30. Ja, sova typ 3:30, upp vid 8 hela dagen här. Nu är klockan 7. Vi är typ hemma i Linköping 10. Klockan är 7:30. Klockan är 7:30 till och med. Mm. Okej, men det har varit en succéhelg. Så ja, vi säger puss och kram för den här videon. Ha det asbäst. Så tackar vi för SM. Hejdå!